bara att gå bak här så man får lite... Det skulle ju bli sommarvärme ju. Ja. 20 grader nästa vecka. Men det är inte bra när man har träbåt, det torkar vet du. Det är ju nära på båda. Ja. Har du haft innan eller? Nej. Har du haft innan eller? Jag har haft 4 plastsegelbåtar innan. Det är första träbåten. Är det inte nervös?